Ja, det där skulle jag kalla en lite avvaktande applåd. Men det kan ju tänkas att det tar sig eftersom det här är babbel, och efter en liten stund så får vi väl se hur pass mycket upp i varv. Ge publiken en ny chans. Ja. Ja, för inte. Tack så mycket. Vi behöver alla uppmuntra att vi kan få det här programmet som alltså heter Babbel. Vi håller på och sysslar med en massa uppgrävning utav ord, det vet ni redan, de flesta hoppas jag. Och vi ska börja för dagen med att till exempel be in texterna. Men under tiden kan väl jag få säga då att det är precis samma poängsystem som vi alltid har haft. Det vill säga, man börjar med 50, säger man fel så blir det 10 poängs avdrag. Och gissar man rätt? Nej, inte gissar, för det är poänglöst. Men alltså, kommer man rätt, då fördubblar man poängen. Så enkelt är det. Ja, vad säger till exempel Anna, som jag gärna vill presentera för dagen? Mår du bra? Ja, och Helge? Ja, jag mår utmärkt. För dagen. Mona? Jag är lite ont i huvudet. Ja, vi ser det. En liten tjusig variant av döbeln vid Jutas. Ja, tycker ni är så fina idag. Och du har något lite randigt på dig. Jag tog min lilla blus. Ja. Och Mona. Monica. Monica, som har ett oerhört vackert smycke med tofs idag också till och med. Det är så stiligt. Och så har du den här lilla, ja, brokiga saken. Den är inte dum, den heller. Jag tror du menar Monica är bredvid mig här. Sitter ni bra? Är ni beredda? Så ska vi be att till exempel Anna begynner med dagens första lilla epistel. Det går bra att göra det nu. Varsågod. Detta är något som Thomas har, men knappast i byxorna. Det vet du inte. Och i hans fall så hänger de inte på dem heller. Det finns karlar som visar upp sin för vilt främmande kvinnor. Det första de gör innan de ens har fått av sig kläderna. Och är den då tillräckligt stor så vet man aldrig vad som händer. Det är nämligen så med det fenomenet. Ja, Helge, jag skulle gärna vilja att du säger någonting om ditt ord idag. En sån här har de flesta unga män i sitt första förband. Nacka Skoglund på sin tid kunde man ofta se dyka upp i ett sånt här sammanhang. Ja, det är knepigt. Han är visserligen döv, men alltså man har sett honom. Ja, det stämmer precis det. Och Mona, vad säger du? Jag säger att för att en sån här ska få avsedd effekt så bör den placeras i slutet. När Tommy gör självmål i tv-laget i fotboll till exempel, är det knappast fråga om detta, i varje fall inte för Tommy. Nej, det är inte det. Och se nu inte så förskräckligt konfunderad ut för det. Nu ska du få gissa istället, Tommy. Anna där, någonting som Thomas, det var hans brallor vi var inne på nu igen, ja. Och visar svångrem. Svångrem är en gissning så god som någon, men den var fel. Och nu, felaktig, och nu är det Monica. En gissning. Låter som när du trycker. En liten festlig och färsig sådan. Jag gissar sådan på flodhäst. Jaha. På alla tre. Ja. Flodhäst alla tre. Ja. Säkra med kryss. Vad säger Helge? Nacka Skoglund sågs väl ofta på en flodhäst. Det var så jag tänkte. Ja, det är den där lilla upptakten. Nu är det faktiskt du kvar som ska gissa. Ja, det är jag. Ja, jag vet inte alls än. Men det tar väl inte någon hänsyn till. Vad man visar. Kläm fram den. Det första man visar, ja, det vet faktiskt inte. Ja. Jag tar fram en burk pepparkakor, brukar jag visa för damen. Ja. Det är det här lilla vanmäktiga preludiet som brukar följas av otroligt sinrika infall så småningom. Men de är lite kluriga, de här sorterna. Det ska vi komma ihåg. Men nu ska ni få se på farfar, för nu ska vi jaga poäng. Och det betyder alltså att Thomas får en minut från och med det här ögonblicket. Varsågod. Ja. Tre ord. Babbel, första omgången för idag. Jaha. Syns Helge? Mm-hmm. Syns du ofta i såna här sammanhang? Låt mig tänka efter. Nej. Ja, gör det. Det var väl Nacka Skoglund som gjorde det. Men
Men? Jag ska säga någonting annat. Du måste tänka i alla fall. Ja, jag måste tänka lite. Du vet om inte om det riktigt. Nej, om det finns. Nej, det kan väl hända att jag har synts i en sån här någon gång i något sammanhang. Jag har fått hjälp från ett sånt här håll många gånger under min karriär. Det är många pinsamma situationer så jag har blivit hjälp från en sån här. Man blir ju allt mer glömsk med åren kan man säga. Men om man bara har det här i minnet, då är det verkligen illa ställt. Ja, det är det verkligen. Ja. Sekunderna går. Ja, jag gissar på blöjor. Blöjor. Ja, det är bra. Mycket felaktigt. Ja, väldigt fel. Nacka skolan i blöjor, det är inte dumt det heller. Men det är tjusigt, det tycker vi. Kände du Nacka? Nej, men jag... jämnt om din blöjor. Jaså, på så sätt, ja. Är det din minut fortfarande? Nej, vi lite mer. Jag gick inte, där gick sekunderna. Ja, jag var själv som snackade bort. Ja, den gubben. Den gubben gick in just. Nu ska vi be Monica om en väldigt tjusig summering av ett eller tre av de ord som finns på bordet här så länge. Ja, alla tre. Ja, alltså jag fattar ingenting. Jag går på Mona. Mm. Gör det. Och ber att du utlägger texten lite. Ja, för somliga innebär detta en klick, men många uppfattar det som ett bakslag. Ja, visst, jag var väl det. Vi som vet och sitter och tycker att vi kan så bra. Va? Jaha. Ja, nej. Det ringer inga små klockor. Ja, det kan vara på just en sån här som brudgummen från Pajala. Skjutsar hem sin brud från kyrkan. Spark! Spark, nej. Det kommer alltid med såna här konstiga sanningar som är sådär. Är det inte spark? Vad får man hem i Pajala på annars då? Nej, inte i sammanhanget är det faktiskt. Det var inte rätt. Det var inte rätt. Det var det inte. Kör på mina damer och herrar. Det var min dam tills vidare. Kan du trycka spark så? Nej, jag byter. Jag går på Anna. Jag gör det. Ja, och vill veta mera om Thomas byxor. Nej, men det var inte Thomas brallor. Det var inte det. Nej, det fanns inte där. Det är något som Thomas har, men knappast i sina brallor, tror jag. Just det. Vad man än säger så... Ja, där har du låtit 60 sekunder förinna utan något större resultat. Det är alltså nu Tommy, varsågod. En hel minut har du på tid idag för oss här. Nu får vi skärpa oss. Ja, det är tre ord kvar fortfarande. Vi måste lägga ut texten här om en av mina gamla favoriter. Det lär alltid finnas en oöppnad sån här... bak till i Henning Sjöströms Rolls Royce. När han är en flaska då? Nej, det är just vad det inte är nämligen. Nej, när man vill öppna förstås. Vadå? Ja. När man står på sin post så är det... Har man bara det här för ögonen, kan man säga. Ja, det är lite... Bara det här. Lucka! Ja! Det var det nämligen. Det var en lucka. Ja. Så bra. Där gick Thomas minut också. Vi har två ord kvar. Då får vi försöka och be Susie komma in med lite mojänger som gör att vi kanske får en något klarare vy över de två ord som återstår. Vi ska se vad associationerna kan komma att leda till i det här fallet. Anna. Då åker vi av och ser vad som händer. Många män har haft framgång tack vare sin enorma... J.R. till exempel, han visar ju gärna upp sin med ett leende. Vem då? J.R. J.R. Vet han. Dallas. Uppfinn, vadå? Jo, den här. Är det plånbok eller? Schweizmärkar, just det. Ja, visst. De flyr skattesmärkar. Men jag kan väl hjälpa dig att säga att det är en rebo. Charm! Charm! Där satt charm. Jag tänkte säga barm. Jag tyckte det var ett ber du hade. Lundfärsk riskor. Jag skulle tro det först. Får du de galoscherna på dig? Men jag önskar att jag hade kunnat ge dig en sån här när du har kört fast, så att säga. Så.
Spark? Ja, men det är spark. Ja, men du har han sagt, men det är fel. Det är något annat. Det är nog lyckospark. Ja, men det var... tänk att det var en lyckospark naturligtvis. Din gamla galopp. Ja, precis det det var. Lyckogalopp. Men vi kan inte uppmuntra några halva svar här, utan här är det tufft som bara den. Ja, poängställningen är 80-80 mellan Thomas och Tommy. Och Monica leder med 20 poäng i det här ögonblicket. Men som sagt var, bättre lycka nästa omgång, för den ska vi börja med nu. Och här kommer Sussi med den andra omgången. Ord för dagen i Babbel. Programmet där vi letar efter ord. Så det bara fräser om dig. Tänk om vi skulle be Mona att börja nu. Jaha, det här tror jag kommer alldeles naturligt. Det behöver ni inte pressa fram. Då säger jag så här. Här kan man säga, tänk på ett tal. Något riktigt stort, det allra största som finns. Vad säger det? Mig säger ingenting. Detta kan pratas. Detta kan pratas flytande. I en ytlig konversation mellan några som kanske är på ett strålande humör. Men det kan också förekomma i mycket djupare kontakter. Späckade med uttryck som ingen människa begriper. Tack för det. Ett litet hoande kommer från publiken. Vad säger Anna? Vad har du för litet ord att komma med idag? Tjuren Ferdinand är inget dumt exempel på detta. Min grannes hustru brukar kalla sin man för detta, men det är ju inte särskilt begåvat. Nej, det är riktigt elakt till och med, kan man kanske säga. Ja, det blir gissningarna nu som ni kan begynna vem som helst. Vad ska vi säga? Monica, har du någon väldigt bra gissning i det här fallet? Ja, Anna. Gulleplutt. Då säger jag så här, nej, men vad är det nu? Vill du ha speciella blinkningar och sånt? Gulleplutt, jag kallar sin man för, ja. Jag kallar sin man för. Ja, gulleplutt, nej. Nej, men det är en gissning. Ja, det är, det är en gissning. Nej, men... gissning är fel. Man ska inte. Ja. Ja, det är fel. Vad säger Tom till exempel? Ja, jag får väl satsa lite på Helge där. Var det någonting med tal och sådant? Kan vi tänka oss att det är, ska vi säga att det är trontalet? Trontalet, ja, det är fel. Det är fel, ja. Just det, det var det jag visste. Trontal är fel. Ett ord till och en gissning. Ja, jag tror att grannen brukar kalla sin man för din färdväskade korkäggsniffare. Ja, det är ett nytt invektiv, det ska vi använda. Det är inte tillräckligt fult, men det är ganska, ja, det är ganska bra. Det var fel gissning faktiskt. Nu är det så att nu får ni skärpa till ytterligare, för nu ska det bli minut och poängtagning. Och då säger jag, vill du börja Thomas? Nej. 60 sekunder nu! Ja, det här som man inte behöver pressa ut, utan som kommer naturligt. Det trodde jag att Tommy skulle gissa på WC igen, men det var inte som han gjorde för några gånger sedan. Kan man få lite mer synpunkter? Ja, det har med all säkerhet förekommit i dina brallor. Och vill du veta mer kan jag säga att en del har såna här hängande bak till för att göra sig lite märkvärdiga. Tror du? Nej, det är fel. Jo, jag såg massor av såna här i vattnet när jag åkte med sina båten. Jag menar det. Vad har man i brallorna? Maneter! Har du maneter? Det kan vara att du har haft en vågfräs, va? Vågfräs! Om man säger så. Ska det ta som gissning? Nej, det var bara intern. Nej, det är ingen gissning. Nu är det faktiskt en minut som gick. Det här är väldigt allvarligt, ska vi få tala om. För nu är det alltså tävling det gäller. Ja, visst ja. Ja. Monica, är du beredd på en liten minut så får du börja nu om du vill. Jag hakar på. Ja. Mm. Var det inte Lillan kom till jorden förut? Men när Lillan kom till jorden så hade hon absolut rena såna här. Det var en suck. Ja. Rena, har alla barn har såna här när de rena såna här när de kommer till världen eller? Ja, eller var det just Lilla menar du? Lilla. Nej, det är alla barn. Alla de barn har rena såna här. Det måste man säga en ganska klurig och fördelande mening det är det faktiskt. Men. Ja, det har de också, rena samveten, men de har det här också. Jaha. Med dubbelt. Sen blir det smutsigare och smutsigare ju äldre man blir, eller? Nej, trögare. Trögare. Ja. Och till slut hamnar det mina brallor. Till slut. Ja,
Nu ska vi ta det lite lugnt här. Det var inte roligt. Sekunderna går, Monica. Ja, såna här av ett visst lag kan få det att spritta i benen på både gammal och ung. Men inte på er serie. Liten passning där till honom. Ja, en liten passning, ja. Sekunden finns kvar. Där gick minuten för dig. Och så är det Tommy. Nej, jag har blivit så intresserad av Mona här, så vi måste ta och pressa vidare på det henne. Det är någonting som även ungdomar under 15 år får ha sittande bak på när de är ute och cyklar. Jaha, ja, det får de verkligen. Det är ju... Ja, gå vidare. Det är svårt att stå emot. Mm-hmm. Ja. Och det här är någonting som vi samtidigt åker omkring med när vi är ute och cyklar. Om man är ute och cyklar. Du har som, jag tror att man ska rekommendera det. Såna här bak till är alltid bra, tror jag. Ja, ja, det är avgasrör. Tryck nu så får du avgasrör. Ja, jag trycker med avgasrör, gissar jag. Ja, på din cykel har du avgasrör. Nej, men i brallorna sa du det. Nej, får jag lämna dig då, Mona? En teori är som en annan. Sekunder kvar. Kom igen nu, Helge. Ja, det här är något som kan väcka mycket nationella känslor. För Sverige är nämligen främst i det här nu för tiden. Är det det? Mm. Ja. För Sverige är nämligen främst i det här nu. Vapenexport! Ja, mycket intelligent gissning, men dessvärre fel. En teori så går som någon, men inte riktigt på något sätt. Nej, kör på, tycker jag, för att annars så försvinner sekunderna. Här kan man se i växeln när inte kungen är uppe. I växeln? Ja, just det. Och när kung Carl Gustav bestämde sig för det här så hade Silvia inte mycket att säga till om. Och ändå så står det honom väldigt nära. Det är vad de flesta politiker... Det var faktiskt en svår omgång. Ska vi titta på grejerna som... Vi har inte gissat något, va? Nej. Kan leda till en och annan tanke. De här nufferna som sitter, det är egentligen bara såna här saker som sitter på där. För vi ska hålla reda på vad som hör till, så att säga. Vi har här i tur och ordning en nötknäppare. Och vi har en skap. Gebb. Släpp icke taget, lyden gamla vargen. Och vi har en speciell sorts hammare. Vad säger ni, det första gången på länge som vi fick använda alla tre attributen för att komma fram till något bra här. Men jag ska inte säga att ni korkade för det. Nej, det får du inte säga. Jag ska inte säga att jag är dåliga på den här. Vadå, är det nötknäpparsviten eller vadå? Alltså, de... Du, Mona. Ja. Hur skulle man säga i Skåne, du som är därifrån? Det är onödigt att använda... Mer våld än nöden kräver. Ja. En nöten kräver. Ja. Både ett och en går bra. Nöt. Ja! Ja! Det var ju nöt förstås. Två kvar. Ja, då har vi lilla... Gamle kungen svar riktigt fint, särskilt på slutet. Sörv. Det var ju gammel kungens. Det var Vegurras serv, den var fin. Men Thomas inte... hade någonting där. Ja. Valspråk. Ja. Det är valspråk. Vi ser väl det. En skojtmössa. Ett ord kvar. Och här sitter Mona och viftar med någonting som man ibland tycker är lite obehagligt. Som kommer naturligt när man inte behöver pressa fram. Ja, väldigt. Ser du vad det är för någonting? Nej, att man slår på med knä om man ska reagera, va? Reflex. Har du bestämt dig? Reflex. Bandbricka. Ta du reflex. Ja, så bra. Det är reflex. Och nu ska det bli spännande att se vad poängtavlan ger vid handen. Och ja, Tommy, det är inte så märkvärdigt än så länge. Men det kan bli bättre då. Bara 60. Monica har 200. Och Thomas har 280. Det är lite blygsamt med poängen idag. Men som sagt, ni ska inte tro att ni kommer undan så lätt, för att vi har en omgång kvar i Babbel idag. Tre rykande färska ord, fruktansvärt inlindade och som vi säger infernaliskt krypterade. Kanske Mona vänligen ville läsa? Ska jag läsa? Jag tycker det. Okej, försöka. Det här är verkligen inte mycket att hänga i julgran. Hur som helst, det här är en del som brukar vara ovanligt stor när det gäller vissa karar framförallt.
kring midsommar runt stången, så att säga. Och det kan leda till både det ena och det andra. Ej sällan kommer surt efter. Mm. Så sant som det är sagt. Vad säger Helge? Jag säger att jag tror att ni genomskådar ganska lätt. Man kan koka dem eller steka dem, den saken är biff. Jag vet inte om Olof Johansson i Centerpartiet någonsin har haft kontakt med det här i riksdagen, men har han det så la han säkert locket på ganska snabbt. Ja. Ja, det här är inte lätt. Det är inte många som är riktigt insatta i det här. Och är man det kan det vara väldigt knepigt att ta sig ur det. Detta kan man åstadkomma till tänderna utan att någon egentligen har bett om det. Ja. Ni har stöd ifrån publiken, hör ni det? För det här är faktiskt så det pass så pass besvärligt att det fordrar en väldig snurr på datorn här, tror jag. Vi ska få gissa, tänkte jag i vanlig ordning först. Monica, du ser så där väldigt tänkande ut. Jag tycker du ska göra det. Löständer gissar jag på annars. På annars, ja. Ja, bra. Fel. Ja, smirrig, bra ja. Fel. Bra fel. Ja, men det är inte så tokigt, men det var ett bra fel. Jaha. Ja, det var det. Jag skojar gissa. Tommy, gissning? Ja, jag kan inte hitta på någonting nu, så jag får köra med samma då på, som Monica, men eller Helge, det som Olof Johansson inte har riksdagen. Det löständer det också. Ja, det är ju alldeles riktigt att han inte har, men det är fel svar på den här frågan. Ja. Thomas? Stekta löständer. Det är klart man inte tar med sig hjärnan till riksdagen. Ja. Men det man inte har i julgranen, det är... Löständer? Nej, det... Ja, jag gissar löständer. Vad sa du? Det man inte har i julgranen, det har man i stekpannan. Ja. Uppgivenheten är för närvarande nära nog 100%. Men någon gång måste det bli rätt. Ja, just det. Men nu är det så här att varje liten beskrivning blir så småningom... Varje liten beskrivning blir så småningom rättare. Nu ska vi koncentrera oss, mina damer och mina herrar, för nu så ska vi plocka poäng här. Det är faktiskt, hade jag tänkt med Thomas som ska börja. Ja, men då, eftersom du har sagt det så tar vi Anna. Ja, det man inte har bett om. Detta kan göras riktigt enkelt och då kan det vara som tillbehör till fattiga riddare till exempel. Mm. Det kan göras enkelt. Det kan yttra sig på många sätt. Det kan vara att slipa en snipa eller helt enkelt laga däck. Laga däck? Laga däck? Laga däck. Laga däck. Sekunder, sekunder, ja. Sekunder. Det har man inte bett om. Mm. Punkteringssolution, nej det går inte. Det är inte så enkelt att genomskåda, men liksom vid röntgen tar man en massa plåtar för att få ihop det här. Ja. Förhoppningsvis är det ingen som vill se upp med det här, varken i Washington eller Moskva. Det är mycket en allvarsam synpunkt på det hela. Det är lite dubbliga saker. Jag tror att det löste, det var bra. Jag börjar gå vidare på det. Jag gissar på tandställning istället. Nej, det är helt fel, men du kan väl fråga lite. Ja, då frågar jag istället. Men det får jag inte mer. Nej, det var så dags nu, för där är rökminuten för Thomas. Monica, är du beredd att ta din minut? Ja, ska du få den. Ja, sådär. Ja, men det låter som det är varmt. På något vis. Ja, är det, det? Det skulle jag kunna tänka mig. Det är det? Ja, jag tror. Ett fiskar varma eller vad då? Heta linjen då? Jag förstår liksom inte riktigt fiskar varma. Nej, men jag tyckte det låter så varmt. Jag vill inte vilja gå omkring med sån här på kontor hela dagarna. Det verkar alldeles för instängt för min smak. Mm. Jag skulle inte vilja gå omkring med det överhuvudtaget faktiskt. Instinkt så. Kom igen. Rustning. Ja, bra. Det var faktiskt rustning. Ja, och slipa båtar och däck och sånt där. Det är också att rusta båten ifall det var någon som tyckte att det var lite konstigt. Jaha, ja. Dubbelmeningar har vi ganska många. Nu har vi två ord kvar faktiskt. Och din minut rök och nu är det Monica.
Ja, ska hon ha en till då? För att så... Nej, vänta, det... förlåt mig. Nej, det är okej, förlåt mig. Det är Tommy, det är Tommy, det är Tommy. Ja, ta min minut. Nej, men jag behåller den. Helge, jag vill reda på mer om Olof Johansson här. Det är många som vill. Ja, jag lämnar Olof Johansson och går till Karl XII istället. Det var nämligen det här som Karl XII hade i kikan när han satt kurs mot Ryssland. Hörde han det? Ja, min hustru har ganska skarpa såna här. Och det är många hennes manliga kollegor på hennes arbete som påpekar det, men det gör inte mig svartsjuk alls. Du vet inte om det alls. Ja, det är ganska vanligt inom teatern med såna här. Till och med i radioteatern så har man såna här då för syns skull. Åsikter. Nej, det är inte åsikter. Det är felaktigt. Nej, vi kör vidare. Det är ofta fråga om ett par där det förr eller senare sker en brytning. Glasögon. Vad sa du? Linser. Linser var det. Vad hade du tänkt säga, Thomas? Du slog till på knappen så det... Ja, inte linser i alla fall. Jag hade tänkt säga turkburgare. Men... Det var någon ny burgare som vi inte har provat, så vitt jag vet. Med brytning på. Ja, vi har faktiskt. Nu får ni lägga på ett kol här. Nu gick den minuten också och nu är det faktiskt helt enkelt så att vi måste ta ett litet attribut igen. Ja, i motsats till pengar kan man få ihop en hög sån här bara genom att äta, dricka och vara glad. Ja, det är verkligen. Jättehögt. Man föds inte med det, men man har det i blodet ändå. Det är en fråga om blod alltså. När den här står som högst kan det vara fara och färd. Allra värst är det om den är på väg. Ja. Romilla. Ja, det är Romilla. Mycket begåvat skulle jag vilja säga. Och idag har faktiskt Thomas 1080 poäng. Monica har 200. Och Tommy har fördubblat sin pott idag. Och det är ju bättre än tvärtom skulle jag vilja säga. Ja, just det. Ja, detta är, mina damer och herrar, bubbel för idag. Vi hinner inte med så mycket mer, utan vi kan bara säga vi ses väldigt gärna nästa vecka om ni kommer och hjälper oss med lite sån här ord- och hjärngymnastik. Vad ni tittar på mig. Ja, vi undrar var vi ska hamna. Det är för det mesta jag som tittar på er, men nu är det så här. Det är slut för idag och vi tackar samtliga medverkande och ni som varit med. Hej så långt!